Vanliga fel inför teoriprovet. Teoriprovet är en milstolpe för dig som håller på att ta körkort. Och ett moment som många känner sig nervösa inför. Men med rätt förberedelser ökar dina chanser att du blir godkänd på provet. I den här videon kommer vi gå igenom vanliga fel inför teoriprovet så att du kan undvika dem. Varför behöver jag göra teoriprovet? Teoriprovet är till för att du ska kunna visa att du har de kunskaper som krävs för att vara en trafiksäker och miljömedveten förare. För att få ta teoriprovet måste du ha godkända resultat på risk 1 och risk 2. Du har 50 minuter på dig att göra provet och kommer att få 70 frågor, där 5 av dem är provfrågor. För att få godkänt behöver du ha 52 rätt av 65 officiella frågor. Fel inför teoriprovet. Att börja öva för sent. Det vanligaste felet inför teoriprovet är att man börjar plugga för sent. Kanske för att man tror att det är enkelt, eller för att man inte känner sig motiverad. Oavsett anledning gör du dig själv en björntjänst om du börjar plugga för sent. Det leder oftast till att du blir stressad och har svårare att ta in kunskapen som krävs för att bli godkänd. Se vår video om djupinlärning, ytinlärning och överinlärning för att lära dig om hur vi tar in information. Börja gärna öva på teorin redan innan du börjar övningsköra. Då kommer du få en större förståelse för teorin när du kan se hur det utspelar sig i praktiken. Att bara läsa teorin, inte öva på den. Att läsa teorin är en viktig del i att lära sig den. Men det krävs oftast mer än så för att verkligen förstå det man läser. I vår app kan du välja att läsa eller lyssna på teorin och sen svara på frågor relaterat till det du precis lärt dig för att fördjupa dina kunskaper. Du kan dessutom prova på teorifrågor direkt i appen. Att bara träna på teorifrågor. På samma sätt som att bara läsa teorin utan att öva på den inte är ultimat, så ger det dig heller inte rätt förutsättningar att bara öva på den utan att läsa teorin. Det kan verka smart att bara träna på teorifrågorna eftersom det är de som kommer göra att du blir godkänd. Men det är faktiskt motsatsen. Frågorna du övar på stämmer sällan exakt överens med Trafikverkets formuleringar. Och om du inte förstår innebörden av frågorna eller svaren, utan endast har memorerat dem, blir det svårare att svara. Att inte be om anpassningar. Det här gäller inte alla, men om du exempelvis har dyslexi eller svårt att förstå det svenska språket, har du ofta rätt till anpassningar. Om du har förutsättningar som kräver att provet anpassas, se till att be om den hjälp du har rätt till. Teoriprovet är ett viktigt delmoment för dig som ska ta körkort. Se därför till att öva ordentligt innan du tar provet. Väl på plats hjälper det att ta det lugnt och läsa igenom alla frågor noga i lugn och ro. Utnyttja tiden väl och stort lycka till!